Så, vi ska titta på konjugat- och kvadreringsreglerna. Det är lite knepiga ord, men jag hoppas att själva reglerna kan vara gå att förstå. Och ni kommer få dem på formelblad också. Vi ska börja med den första här, konjugatregeln. Då är det så att om x plus 4 till exempel är ett polynom, så är konjugatet till det här polynomet, kan man säga att det är minus där istället. Så det är samma polynom fast vi byter tecknet till minus. Och vi kan se att om vi multiplicerar ihop de här så blir det x kvadrat. Sen får vi minus 4x. Sen kommer vi få 4x. Sen kommer vi få minus 16. Och vi ser att de där kommer ta ut varandra. Så det blev egentligen bara x kvadrat minus 16. Kan man ju tänka tvärtom då? Borde det inte gå att göra på detta sättet? Hej, vill du vara med på film? Oj, förlåt. Ja, nu får du säga något snällt till dem. Förlåt! Hör sen. Vart var jag? Jo, att det blir på det där sättet. Så då skulle man kunna tänka tvärtom också. Att om vi har det här från början. Vi ser att det är två saker uppe i två. Så kan vi använda det här till att fundera på. Om nu det där blev så där och kom därifrån. Så 4 uppe i 2 är 16 och x uppe i 2 är den där. Då borde det här kunna bli x plus 3 gånger x minus 3. Om vi tittar på det här helt generellt då. Tar vi någonting a plus b gånger a minus b. Två konjugat. Provar att multiplicera ihop dem. Det blir a kvadrat. Det blir minus ab. Det blir ba eller plus ab. Och sen blir det minus b kvadrat. Då kan vi ju se det här igen. Att den där mellantermerna där. De tar ut varandra och blir a minus b kvadrat. Så då skulle vi aldrig behöva göra det här steget. Det kan man ju göra ibland ändå. Men när vi senare ska gå åt det här hållet. Då måste man ju känna till den där regeln. När vi får det där och vill skriva om det så där. Det hänger man inte riktigt med på så lätt. Men notera att det är ett minustecken där. Så står det plus emellan. Så gäller inte den där regeln. Och det här var då konjugatregeln som vi pysslade med. Det var alltihop det där handlade om. Alltså två stycken sådana där. Den ena är exakt likadana. Den ena är plus och den andra minus. Ska vi ta den första upp ur de två. Och sen den andra upp ur de två med ett minus emellan. Vi ska titta på kvadreringsregeln också. Och kvadreringsregeln den kommer ju såklart från att det är någonting i kvadrat. Så om vi tittar på till exempel x plus 3. Och så gör vi upp i det 2. Då är det ju så lätt att tänka att x upp i det 2 plus 3 upp i det 2. Stort icke. Det är absolut inte sådär. Och det ska jag förklara för er nu. Eller det är verkligen inte sådär. Sådär, det är inte x upp i det 2 plus 3 upp i det 2. Utan det här måste vi analysera på det här sättet. När det står upp i det 2 är det egentligen samma sak gånger sig själv. Den gånger den blir x upp i det 2. Den gånger den blir plus 3x. Den gånger den blir ytterligare plus 3x. Och den gånger den plus 9. Så vad kan man se här? Jo, de där två termerna verkar ju bli precis likadana. Då kan vi ju skriva om det här till x upp i det 2 plus två stycken sådana där 3x-or. Och 3x kommer ju egentligen från de där. Att det var en 3 där och ett x där. Och den sista 9 får följa med. Så hur ser den här regeln ut helt generellt då? A plus B uppe i det 2. Får vi alltså tänka så här. Jo, men det är ju A plus B gånger A plus B. Då kommer det bli A gånger A. A gånger B. B gånger A. Skriver det som A gånger B. Och så B gånger B. Och vi kan slänga ihop dem där. De är ju två stycken likadana.
Och här har vi det som kallas för kvadreringsregeln. Det som står här att två tal plus varandra upphöjt till två blir det där. Så stort nej för att göra på det där sättet att inte bry sig om den där i mitten. Så om vi till exempel tänker så här då. Det står så här. Vad ska vi hitta på för något kul? Någonting. Den där rutan. Minus 2. Upphöjt i 2. Ska vara lika med 4 y-kvadrat plus något annat någonting som vi kallar för en triangel än så länge. Nej, förlåt mig. Minus. Nej, jag gör så där. Det blir bättre. Plus ska det vara mellan. Plus 4. Då ska jag alltså lista ut vad den och den är. Förlåt mig att det blir världens röra där, men det ska alltså vara plus däremellan. Då kan vi börja med att fundera på, vad ska det stå där om det upphöjt till 2 blir 4 i kvadrat? Jo, det måste ju vara så här såklart att den här fyrkanten står för 2y. Eftersom 2y upphöjt till 2 blir 4 i kvadrat. Om vi känner igen det från det där så a1 där ger att det blir a kvadrat där. Och sen mellantermen där då. Den ska ju vara 2 gånger a gånger b. Och nu har jag kommit på att det ska vara 2y där. 2y gånger b som också var 2. Så blir det 4y. Och så gånger en 2 till från formen. Så det måste bli att den här trekanten är, vad sa vi nu då? 8y. Alltså 2 gånger det första som var 2y. Så blir 4y. Gånger det andra som också var en 2 som måste vara 8y. Det blir lite rörigt där, men det hoppas jag ni tål. Och sen så finns det en kvadreringsregel när det är minus emellan. Jag ska inte förklara hur den funkar, men det blir ett minustecken framför den första och den sista är ändå positiv. Så att den där finns också och de här reglerna kommer finnas på formelblad som ni gärna får använda. Tack för nu!